dina häxor. Vad gör ni? En gärning utan namn. Vad ni än har för kunskap, svara på mina frågor. Jag ber, vid allt som ni bedriver, låt slotten rasa ner över sina vakter. Låt världens pyramider och palats sjunka i stoft. Svara! Vill du ha svar från oss? Eller de som styr över oss? Jag vill veta det. De vet. Säg mig! Tack. Vem du än är, du förstår vad jag fruktar. Jag vill veta. Så kommer ingen av kvinnor född kunna skada dig. Jag kan säga att mitt fega hjärta att sova fastän du åskar. En fråga till. Kommer någonsin Bankos släkt att ta makten? Det är djävulen! Ta er! Om ni vägrar svara! Hey!